IT-infrastruktur är idag en nyckel för att utveckla samhället. Vi växer, vi tar marknadsandelar. Vi säljer helhetslösningar inom IT. Vi är idag den största spelaren på IT-infrastruktur i Sverige och bland de ledande i Europa. Vi har väldigt intressanta uppdrag från många olika typer av kunder. Så vi utmanar varandra. Vi utmanar våra kunder och vi låter våra kunder utmana oss själva. Vi vill mer. Vi är ett stort lag med många människor som hela tiden tänjer på våra gränser. Vi gillar utmaningar och vi tar oss an dem. En typisk dag är att jag lyfter telefonen, försöker boka upp kunder som vi inte har. Åker ut och träffar dem, kör en presentation med Mattia, berättar varför vi är så duktiga på det vi gör. Vad vi kan göra för dem och vilken nytta de kan dra av oss. Tekniken förändras ju hela tiden otroligt snabbt och hastigheten i förändringen ökar hela tiden. Och vi har ju bestämt oss för att vara med och driva förändringen. Framförallt driva förändringen hos våra kunder. Och att se det lyckas, det är då vi har lyckats. Jag vet att jag har massvis med skickliga kollegor som jag kan samarbeta med och ta stöd ifrån i alla olika situationer. Här får jag möjlighet att fatta de beslut som egentligen passar bäst för både mig och mina kunder. Och vi har ett väldigt sammansvetsat lag som hjälps åt inom alla grenarna. Hos Atea har vi verkligen plats för olika typer av personligheter och vi låter individer utvecklas. Både genom att de får mandat och ta egna beslut och vara med och påverka sin egen framtid. Men också genom att man får utvecklas inom olika kompetenser, specialistområden. Och när vi bygger ihop de här specialistområdena, när vi bygger ihop de här olika människorna i olika typer av lag, det är då vi verkligen skapar vinnande team. Och framförallt så ser vi människor och vi vill släppa människor fria. Om man vill komma in och ta ansvar, då har man verkligen möjlighet att utvecklas i vårt företag.